Det här är Internetstiftelsen i Sverige, IIS. Vi är en oberoende, allmännyttig organisation som jobbar för att förbättra internet i Sverige och världen. Så här går det till. Alla adresser som slutar på .se eller .nu hanteras av oss. Pengarna vi får in från alla er som registrerar domäner bidrar till våra många internetförbättrande projekt. Du kanske någon gång har mätt din uppkopplingshastighet med Bredbandskollen. Det är en av våra tjänster som är gratis att använda tack vare överskottet från domänerna. Med Sitecollen kan du testa prestandan för din webbplats. Genom webbstjärnan får tusentals lärare och elever lära sig att använda internet för att publicera skolarbetet. Vi har gett ut över 30 internetguider om viktiga ämnen och de är helt gratis att läsa på webben. Varje år publicerar vi Svenskarna och internet, Sveriges viktigaste undersökning om internetanvändning. Genom Internetfonden stödjer vi varje år ett stort antal externa internetförbättrande projekt med flera miljoner kronor. Varje höst är det dags för Internetdagarna, Sveriges viktigaste mötesplats för alla som jobbar med internet. Genom identitetsfederationer blir det lättare att logga in utan att komma ihåg en massa lösenord. Vi på IIS är federationsoperatör för skolfederation som vänder sig till Sveriges skolor och Sambi för hela den svenska vård- och omsorgssektorn. Internetmuseum redovisar internets historia ur det svenska perspektivet. Här kan den intresserade besökaren följa utvecklingen från forna tiders kostigar till dagens digitala flerfiliga motorväg. Du som väljer en .se eller .nu-domän får alltså inte bara en fantastisk adress på nätet utan hjälper också till att förbättra internet i Sverige. Tack! Hej allihopa och välkomna till den här statistikfesten som är releasen av Svenskarna och internet 2015. Jag heter Måns Jonasson och jag är webb- och varumärkesansvarig på IIS. Jag hoppas att ni är beredda på siffror, siffror och mera siffror. Men vi ska också få lite härlig analys och få lära oss mer om vad som egentligen ligger bakom alla dessa siffror. Jag tänkte börja med att bara köra lite handuppräckning här i lokalen. Har vi några här inne som jobbar med webb? Härligt. Det verkar vara en webbmedveten publik, inte så förvånande kanske. Har vi några här inne som också jobbar med, vad ska vi kalla det för, traditionella gammelmedia? Ja, nästan hälften. Ni är välkomna oavsett vad ni jobbar med och oavsett vad ni gör här. Vi ska få lära oss massor om internet och vad svenskarna gör på internet. Har ni frågor under eventet så kommer vi att samla ihop några av dem och försöka ta dem på slutet om vi har tid. Ni kan naturligtvis twittra på hashtaggen SOI2015. Men ni kan också ställa dem direkt till mig. Jag heter Mans J på Twitter. Så ska jag i mån av tid försöka ta upp dem i slutet. Och det gäller även om ni kommer på saker som ni funderar över om någon särskild siffra under presentationen. Först av allt så vill jag hälsa min kollega Pamela Davidsson välkommen. Pamela är statistikansvarig på IIS och är hjärnan bakom den här rapporten. Välkommen Pamela. Tack så mycket. Just det. Den här undersökningen Svenskarna och internet, den har vi gjort bland 3000 personer. Och det är, av dem är det 2800 vuxna som är från 16 år och uppåt. Och det är 260 barn som är från mellan 12 och 15 år som vi har tillfrågat. Och det gjorde vi i början av året. Den äldste som var med i undersökningen var 94 år. Och de äldsta internetanvändarna som var med i undersökningen var 92 år. De som svarar för sig själva alltså. Bland de vuxna i undersökningen så var det 500 som hade barn och tillsammans hade de 800 barn som var mellan 2 och 11 år. Så de är också med i den här undersökningen då via sina föräldrar som svarar för dem. Och vad är det vi ser nu då? Ja, det är 93% av den svenska befolkningen som är uppkopplad, som har internet hemma. Och är det då alla? Ja, vi ser ju redan, eller när börjar man använda internet? Redan tvååringarna så är det 2 av 3 tvååringar som använder internet och 1 av 3 tvååringar gör det varje dag också. Och sen ökar det, och bland de som är mellan 12 och upp till 45 år så är det alltså alla, i alla fall i vår undersökning, som använder internet
Det är en handfull som inte gör det, men det blir ju ändå 100% när man sammanställer det. Och sen någonstans efter 50 års ålder så sjunker ju internetanvändandet, och de som är över 76, där är det 42% som använder internet. Men i alla åldrar så ökar ju det dagliga användandet. Och åtminstone 80% av svenska befolkningen är på internet varje dag. Om man tittar över tid, så för 20 år sedan brukar vi räkna med att internet började introduceras. Då var det ju bara ett par procent som använde internet. Och när man började med undersökningarna också, så började man ju bland vuxna människor. Så ska man titta över tid, så tar jag då bland de som är 18 år och äldre. Och det ökade så runt millennieskiftet, så var det ungefär hälften av svenskarna som hade tillgång till internet och var uppkopplade. Och sen var det 75% någonstans runt för 10 år sedan då, runt 2005. Och nu är det, när vi jämför vuxna människor, så är det då 92% som är uppkopplade. Och om vi räknar med att folk sover sina 8 timmar varje natt, så blir det att man är vaken 112 timmar på en vecka. Och av den vakna tiden så tillbringar studenterna 32% på internet, 36 timmar i veckan. De som jobbar tillbringar ungefär 23 timmar i veckan på internet, det blir 21%. Och även pensionärerna tillbringar hyfsat mycket tid på internet, 9 timmar i veckan, och det blir 8% av deras vakna tid. Jag har inte riktigt koll på hur pensionärer sover, men när vi räknar så här i alla fall och normaliserar det, så blir det så här. Totalt då, om man slår ut det på alla, så blir det 21 timmar i veckan. Och det blir 19% som vi använder åt internet. Förra året så var det en stor grej, eller det har varit en stor grej, att det är en mobilboom, får man väl säga. Och den blåa skalan här, det är smartmobilerna. För 10 år sedan, det var ju då 3G började komma och med iPhone och sånt. Det fanns ju internet i mobilen innan, men det var ju bara lite sådana små MMS man skickade. Men för 5 år sedan så var det 22% som hade en smart mobil. Och sen har det ökat rätt mycket, och nu är det 77%. Förra året hade det ökat då från 64 till 73. Den ökningen är ju 9%. I år så är ökningen från 73 till 77, 4%. Så ökningen är bara hälften så stor. Så det börjar mattas av. Ni kanske känner igen sådana S-kurvor. När det gäller surfplattor så ökade det ju jättemycket förra året. Då var det 53%, alltså halva befolkningen, som hade en surfplatta. Nu är det 59, så det är 6% fler. Det är fler också, men det är inte lika mycket som den förra ökningen som var året innan. Så om jag summerar det hela, så låter det, är det något konstigt ljud? Ja. Smartmobil. Och det är 59% som har en surfplatta. Den skulle jag byta med. Nu virrar jag bort mig mellan någonting. Och hur ser det då ut? Ja, de allra flesta, de har ju både en dator, en mobil och en surfplatta. Alltså 53% har allt, får vi säga. Och sen är det ju ytterligare en fjärdedel som har dator och smartmobil. Det är 10% som bara kopplar upp sig via en dator. Och sen sa jag ju innan att det är 7% som inte kopplar upp sig allt. Och sen är det några små lila saker där. Och det är de som bara har en smart mobil för att koppla upp sig. Det är 1% när man avrundar det. Så det är väldigt, väldigt få som enbart kopplar upp sig till internet via en mobil. De allra flesta gör det på egentligen alla tre visen. Eller åtminstone på två vis. Men de flesta har möjlighet till alla tre sakerna hemma. Och hur ser det då ut i ett hem? Ja, i en barnfamilj så är det i genomsnitt 1,9 surfplattor. Och zoomar man in på barnfamiljerna som har barn på lågstadiet då,
och mellanstadiet, 7-11-åringarna. Där har de allra flesta av de familjerna har åtminstone 2, oftast 3 eller 4 surfplattor hemma. Det är 14% av familjerna där som till och med har 4 surfplattor hemma. Så det är gott om surfplattor hemma hos barnfamiljerna. Och man får väl lite se att det är, surfplattan är lite som inkörsporten till internet. Den blåa linjen i denna här är ju då surfplattan. Och då bland de 2-åringarna så är det här daglig användning. Det är en tredjedel av 2-åringarna som använder surfplattan dagligen. Och de använder upp till 6-7 års ålder, så använder de knappt mobilerna. Det är några stycken som använder dagligen, och jag gissar på att det är i deras föräldrars. Men sen någon gång vid 10-årsåldern så använder de surfplatta och mobil lika mycket dagligen. Och sen bland tonåringarna så är det ju mobilen jättestor användning där. Medan det paradoxala nog är att tonåringarna, eller de här 16-25-åringarna, det är ju de som använder internet som mest av alla. Men de är inte alls ofta på surfplattan. Det är bara 15% som är där dagligen. Och hur ser det då ut med användningen i mobilen? Ja, i genomsnitt så tillbringar vi en halvtimme mer i veckan i mobilen i år. Det är 8,1 timmar. Det är ju de unga som är där nästan 2 timmar om dagen, de 16-25-åringarna. Men där vi också ser en stor ökning nu är ju bland de äldre, de nyblivna pensionärerna. Som nu är i genomsnitt 4 timmar i sin smartmobil om dagen, alltså de som har en smartmobil. Det var 3 förra året, så det är där ökningen finns, får man väl säga. Kanske ska med den här ut och går också. Så, och vad gör man då i sina smarta mobiler? Det här är sånt som de allra flesta är ju där med sina sociala nätverk, och jag förmodar att ni redan har hunnit med den innan ni kom hit här. 80% använder ju det dagligen, eller 70% dagligen. Det är också 6 av 10 som publicerar med, som 6 av 10 som använder GPSen och navigerar sig runt. Det är 4 av 10 som någon gång publicerar vad man är. Det kanske är några här som har gjort också idag. Mobilt BankID är det 43% som använder varje vecka. Det är 63% som använder det överhuvudtaget. Och det är 40% som använder Swish någon gång. 15% som gör det varje vecka. Det är ju rätt så nytt. Jag tror bara Swish är ett par år gammalt. Så. Kanske jag skulle fråga er först. Hur många är det som känner till vad en hashtag är? Och vad en tweet är? Och vad en podd är? Ja, en podd, ja. Så här ser det ut när vi frågar befolkningen. Det är 63% som vet vad en hashtag är. Och drygt hälften vet vad en tweet är. Och ungefär hälften vet också vad en podd är. Och vad gör vi då på internet? Ja, vi har en hel rapport där, Svenskarna och internet, som jag tror ni får gå in och titta på om ni vill se mer i detalj hur ofta vi gör och vad vi gör. Och i den finns också en Excel-bilaga där det finns varenda tjänst och hur ofta det är. Så kan ni sitta och titta där. Men om man summerar det lite grann så är det ju, söker fakta är ju en stor sak man gör. Det är ungefär 90% som gör det någon gång. Kolla YouTube är 83%. Det har varit ungefär den siffran i flera år. Det är, läser tidningen gör 3/4 av oss på internet. Facebookar 70%. Spela spel. Det är 44%, det skiljer ju mycket mellan kön och åldrar på det. Swishar, jag sa nyss 41%, men om man slår ut det på alla internetanvändare så blir det 35% som swishar. Lyssna på poddarna då, det är alltså sån här play on demand radio. Det är 30% som gör någon gång. Och fildelandet ligger på 18%. Jag återkommer lite till det här. Här står det e-handlar 77%, och det är när vi har räknat med 12-15-åringarna, men det är ju lite osäkert om de ens får e-handla. Så det är bättre när man pratar om handel på internet och pratar om 16-åringarna, alltså bara ta med dem i vuxenundersökningen. Och det som är förvånande i år, det är att när vi frågar folk om de brukar använda internet för att köpa saker och tjänster, så är det färre som svarar att de gör det i år än vad som har gjort det på flera år tidigare. Så det är 79% som säger att de gör det. Och av de 79 så är det 43% som gör det varje månad.
Och den här nedgången har vi sett i alla åldrar. Och ja, vi får väl se nästa år om det här bara var en tillfällighet eller vad det här kan vara för någonting. Men tittar vi på de enskilda e-handelstjänsterna eller ja, aktiviteter som har med e-handel att göra, så kan vi se att det är fortfarande 93% som loggar in på sin internetbank någon gång. Det är 89% som betalar räkningar, det är 1% mer än förra året. Det är 83% som jämför priser, det är också några procent högre än förra året. Blocket har ökat, någon som köper och bokar biljetter har också ökat lite grann. Och någon som aktiehandlar har också ökat lite. Så det finns en liten ökning i varje av de här tjänsterna. Och sen sociala nätverk, det kapitlet släppte vi för en månad sen ungefär, så de flesta siffrorna kanske ni har sett innan, så jag summerar här lite kort. Det är 76% som svarar att de använder sociala nätverk. När vi frågade för några år sedan då, typ 2011, då var det ju lika många som använde Facebook som använde sociala nätverk. Men nu är det 70% som använder Facebook och lite fler som använder sociala nätverk, så det har ju kommit fler sociala nätverk och sociala medier som kompletterar Facebook. Raketen är ju naturligtvis Instagram som har gått från 18% för två år sedan till 40% nu. Sen var det jättesvårt att få till grafiken här, för Twitter, LinkedIn och Snapchat, om man slår ut det på hela befolkningen, så är det lika många då, alltså 22% som använder det. Tittar man lite närmare på siffrorna så Snapchat är ju jättestort bland de unga och man hittar knappt en Snapchat-användare över 35 då. Och medan LinkedIn är ju de flesta användarna mellan runt 40 liksom. Och när det kommer till Twitter, så till skillnad från många andra sociala nätverk, så är det fler män än kvinnor som använder Twitter. Och vad gör vi på de sociala nätverken? Då är det här som andel av de som är på sociala nätverk. Det här. Och då är det ju 84% som postar meddelanden. 18% gör det varje dag. Det är runt 70% som postar eget innehåll eller delar andras innehåll. Men det är bara en sån här 5-6% som gör det dagligen. Och en annan populär aktivitet på internet är att lyssna på strömmad musik och eller titta på strömmad film. Vilka det kanske är några där ute i Sverige som gör nu när vi har den här presentationen. Den sänds på webben också. Och ni kommer kunna se den efteråt också. Om ni vill prata med någon annan om vad ni har sett här. När det gäller musik så är det 42% av internetanvändarna som betalar för att lyssna på det. Till exempel via Spotify. Och när det gäller film så är det 28% som betalar för att se strömmad film. Det är typ Netflix och så. Och det lite intressanta i sammanhanget är ju då att det är färre i år som fildelar, nere på 18% av internetanvändarna som fildelar. Den har legat över 20 i flera års tid. Det minskade förra året också. Det minskar mest i de här yngre, alltså 16-25-åringarna, de som fildelade mycket förut. Där har det minskat mycket. Medan de medelålders runt 40, där ligger fildelningen på ungefär samma nivå fortfarande. Och fildelarna då, förutom att använda fildelningstjänster, så är det mer vanligt att fildelare betalar för musik. Så det är 58% av fildelarna betalar för musik, och jämföra med 39% av de som inte fildelar. Och för filmen så är det 46% av de som fildelar som också betalar för strömmad film. Och det är dubbelt så mycket då. Det är 24% av de som inte fildelar som betalar. Ja, förra året, i 14 september 2014, så var det ju ett val. Så vi passade på, och sen var det ju en diskussion efter valet om det skulle vara något efterval också. Så vi frågade lite frågor hur folk tyckte olika informationskällor, hur viktiga de var inför valet. Och frågar man hela befolkningen så är det ju föga förvånande, men det är TV som är den absolut viktigaste. Den får 3,6 i genomsnitt på en skala som faktiskt går från 1 till 5. Här har det råkat bli till 4. Och som sagt, det här hamnar internet på 2,6. Men frågar man folk, typ första gångsväljarna,
och de mellan 16 och upp till 35, så är det internet som är den viktigaste källan för att få information. Det intressanta om man tittar till hela befolkningen, det är att text-tv är viktigare än Twitter, tycker befolkningen. Och hur många har då använt internet för att söka information till valet? Ja, för 8 år sedan då, valet som var 2006, då var det en tredjedel av befolkningen som använde internet för att söka information innan valet. Valet efter det 2010, då var det ungefär hälften som gjorde det. Och nu senaste valet så var det 70% som använde, det här är av befolkningen alltså, 70% av befolkningen som använde internet för att söka information inför valet. 18% gjorde det dagligen och 43% gjorde det i alla fall varje vecka. Och en annan sak som vi frågade i år, det är ju valtest. Hälften av svenskarna gjorde en sån här valtest. Ni vet den här typ på Aftonbladet, man ska svara på en massa frågor så får man reda på om man ska svara, rösta på ett mittenparti. Och bland de yngre så är det 75% ungefär som gjorde det. Men det är ju värt att notera att även bland de äldre pensionärerna så var 11% som gjorde en sån test. Så, om vi då summerar medelsvensson och internet. Så i hushållet som vi har undersökt så bor det 2,6 personer. Det hushållet har 2,11 datorer. De har 1,01 surfplatta där hemma. 19% av den vakna tiden, alltså 4 timmar, spenderar medelsvensson med internet. 3 timmar om dagen alltså. Och av de timmarna så är nästan en timme på mobilen. Och utav den här tiden, oavsett om det är på mobilen eller datorn, så är det 36 minuter som är på sociala medier. Sen frågade vi också om de har några konton som kräver lösenord. Och folk har i genomsnitt lite drygt 10 lösenord som kräver, eller konton som kräver lösenord för att logga in. Vi har lite mer information om hur ofta de byter och så där också finns i rapporten. Och i genomsnitt så är man med i lite drygt en grupp, 1,79 grupper på de sociala medierna. Så, det var vad jag tänkte prata om här. Rapporten är ju tjock, den finns att läsa på nätet. I år kommer vi inte att dela ut någon tryckt version, men vi kommer att ta fram en print on demand. Så om man vill ha en tryckt version så ska man kunna beställa det. Och om ni har frågor, ni får gå in och läsa den då på nätet. På Inetstats Twitterkonto så kan ni ställa frågor. Vill ni få prata med mig direkt så är det Pampam David. Och vill ni ha några frågor som jag behöver skicka lite svar i Excel eller så, så går det jättebra att skicka till statistik@iis.se. Så, jag tror jag tackar för mig här. Hörs jag? Ja, vad hörs? Ja. Tack så mycket, panelen. Tack. Jag står bredvid dig så här. Så ja, kan... Hej. Jag såg några frågor på Twitter som jag tänkte vi skulle försöka ta på slut. Obehagligt är det. Lite väl personligt kanske. Jag såg några frågor på Twitter som jag tänkte jag samlar ihop på slutet. Men en sak som jag tänkte på en gång, det är att det var någon som frågade varför frågade vi om tidningar på Twitter. Det här känns ju bättre för Emanuel. Det var någon som frågade på Twitter varför vi frågar om tidningar, och då tänkte jag passa på att säga att den här undersökningen är ju unik på grund av att vi har gjort den, eller den har gjorts i så många, många år. Det var säkert logiskt år 2000 eller 2001 att fråga om man läser tidningar på nätet. Men för att få kontinuitet i undersökningen så vill man ju helst inte ändra frågorna. För ändrar man frågorna för mycket, då blir det svårt att jämföra data från 2015 med till exempel 2001 eller 2008 och så vidare. Så att en del av de här frågorna, och det märker vi också när vi går igenom datan, när vi till exempel frågar om man besöker community på nätet och sådär, då märker man att ja, det här kanske folk inte riktigt förstår längre. Det kanske var logiskt för 5-10 år sedan, men idag har ordet community slutat betyda Lunar Storm och Style Place och sånt där som det gjorde då.
Så att jag kommer att ta förhoppningsvis tid för lite flera frågor på slutet. Och är det så att ni har frågor så går det jättebra att twittra dem till mig på @mansj. Nu ska vi få höra några godbitar ur årets rapport. Och då har vi haft äran att få bjuda in Emanuel Karlsten som är frilansjournalist och digital superexpert. Eller superdigital expert. Vilket, ja. Välkommen Emanuel. Tack så mycket. Det funkar med nu funkar den. Vad bra, vad härligt. Vad härligt. Visst är det spännande med all statistik och fakta och sådär, eller hur? Man blir ju helt till sig, tycker jag. Jag tycker att det här är lite av årets högtidsstund. Att få sitta och bläddra igenom all den här datan och försöka förstå och pussla ihop och lära sig någonting liksom om hur, ja, men om mänskligheten på ett sätt. Svensken idag, hur vi förändras och vad som händer och hur allting kastas om. För vi är ju på något sätt fortfarande i den här revolutionen, den digitala revolutionen. När saker håller på att kastas om och förändras hela tiden. Och det tycker jag är triggande på något sätt. Hur navigerar vi oss fram i allt det här? Så det har varit ett privilegium faktiskt att få gå igenom det här i förväg och kunna plocka ut några godbitar så som jag tycker har varit särskilt intressant att försöka förstå och sätta dem i ett sammanhang och också kunna få dela med mig av dem på det här sättet. Och jag har valt fyra punkter kan man väl säga, där plattformarna, media och sociala medier och supervalåret är det som jag vill fokusera på. Om vi börjar i det här med plattformarna så behöver vi prata om det som vi var inne på alldeles nyss, som vi började förut här med surfplattorna. Det är ju en enorm tillväxt såklart. Och det pratades förra året, om ni kommer ihåg det, att det skulle kanske vara rekord just för surfplattan. Att det skulle vara det snabbast växande mediet någonsin och slå tv till exempel och internet och alla de här. Det blev inte riktigt så eftersom kurvan gick ut lite, planade ut lite. Och nu försvann botten här. Går det att justera någonting i storlek där på bilden, får ni jättegärna göra det, tekniken. Men vi ser den gula linjen här i alla fall, var den som skulle slå tv som den teknik som har spridit sig snabbast i Sverige. Så planar den ut och det ser ut som att det inte riktigt blir då surfplattan som är den som erövrar. Och det är intressant att titta på surfplattan och användningen av surfplattan och se på det uppdelat i olika åldrar och hur tillväxten har varit där. För vi ser ju att det har varit en tillväxt i nästan alla åldrar, men en ålder sticker ut och det är här 16-25 års åldern där det faktiskt minskar i år. Det är färre som använder surfplattan någon gång. Och det är ju intressant på något sätt. Vad handlar det om? Varför går de emot? Särskilt den åldersgruppen som är en slags styrgrupp nästan för hur saker utvecklar sig senare. Då tittar vi på dagliga användningen mot någon gång användningen så ser vi också att i 16-25 års åldern så är det bara 18% som använder det någon gång dagligen. Och det ser vi ju jämförelsevis här att det inte är någon som är så lågt. Vi får liksom jämföra med 76-åringarna för att komma upp en siffra som har lägre daglig användning än vad 16-25-åringarna har. Så vad beror det på då? Undrar man ju. Kanske vi lär oss någonting utifrån att titta på vad vi helst gör på surfplattan. Och då ser vi att det är liksom första platsen som tar där som är vanligast och som vi helst gör om vi får välja det är att spela. Och spela, det är också en åldersgrupp som hör här till. Det här är den spelande åldern generellt sett. Det är de som använder olika apparater till att spela. Och iPaden där är ju ett fantastiskt, eller surfplattan överhuvudtaget är ett fantastiskt redskap där. Och vi kan också se den kurvan som vi såg förut. Den gröna kurvan där som visar surfplattanvändningen dippar lite när vi kommer upp i 10-11 års åldern. Vilket också pekar mot den här åldern. Och vi ser att det är någonting som händer. Att uppenbarligen så är det mobiler som börjar komma in i barnens liv någon gång vid 10-11 års åldern. Och det tar över väldigt mycket av användningen. Och det är ju ett direkt utslag i den här åldern. Och vi kanske slutar spela eller vi börjar spela på mobilen. Och vi framförallt börjar kommunicera mer med vår device helt enkelt. Vilket gör att vi vänder oss till mobilen. Och då kan man fundera på vad händer med de äldre åldersgrupperna då? Ja, men det är ju föräldrar givetvis till de allra yngsta. De som har och köper de här fyra surfplattorna till hemmet. Det är helt bisarrt att det är fyra surfplattor för 14% av föräldrarna som använder det. Och man kan ju också förstå att de allra längst ut använder det för att få ett slags enklare internet. Slippa datorn och alla knappar och det bara är en platta och så vidare. Men då är frågan vad som händer med den här gruppen här då? Vad är det som gör att de fortfarande ändå använder och att det ökar väldigt mycket? Och där har jag min väldigt personliga tes att det handlar lite om att det är
gubbarna och tanterna försöker vara lite coola och nere med kidsen på något sätt och säga att nu är det inte laptopen som gäller utan nu ska vi gå med våran iPad överallt och jag ska visa på något sätt hur digital jag är. Det är lite keps bak och fram stuket på det och säga på något sätt jag inte behöver ingen desktop längre. Nu kör jag allt via min iPad eller surfplatta eller någonting. Får ta det med en nypa salt. Men om vi går vidare till mobilen där istället då och tittar på internettid i mobilen som vi såg här förut så är det ju som sagt exceptionellt med 66 pensionärsåldern, hur snabbt det växer och sådär. Och att det växer såklart i alla åldrar. Men om vi tittar vad som är ännu mer intressant som jag fick ut med hjälp av Pamela är om vi slår ut på hur stor del av mobilsurfen är totaldelen av nättiden som vi har. Och då kan vi se att vi i de yngsta åldrarna, 16-25 år, har en rejäl ökning upp till 42%. Alltså 42%, nästan hälften av vår tid använt som vi är på nätet, gör vi med hjälp av en mobiltelefon. Och såklart ännu mer med, 60, med pensionärerna, vilket man ska ta med en nypa salt här har Pamela lärt mig för att de är inte riktigt rättvisa eftersom totalen här också inkluderar en stor grupp som inte alls använder smarta mobiler. Men totalsiffran totalt längst ut där, alltså 38% som är mobilsurfet av totalnättiden, är intressant. Och den är viktig när man också ser, om man jämför år efter år. För då kan vi se vilken enorm boost det har varit av just mobilsurfande det här året. Och vad det är som händer och vad det betyder också i så fall. Alltså 9 procentenheter jämfört med förra året. Och vad det innebär inte minst för alla som har annonserar eller är drivna av ett annonsmedie. Där man kan tänka att desktopannonsen som vi precis på något sätt varit hemma med och lyckats kapitalisera på och hittat en god affärsmodell. Helt plötsligt kastas ut genom fönstret om snart uppåt hälften börjar använda mobila devices istället för att surfa. Och det här vet ju såklart alla som har en hemsida, man har sett den ökningen och sådär. Men det är någonting som kommer kasta om väldigt mycket igen. Precis när vi hittat vår identitet så ska det börja om igen. Och det är om plattformarna. Om vi går vidare till media då, traditionella medier, så är det här kanske en väldigt bra bild av en bransch i relevanskris på något sätt. Här kan man se de traditionella medierna i gröna staplarna, hur det går helt enkelt med medietiden på nätet jämfört med traditionella medier. Och då kan vi se framför allt att tv dominerar väldigt starkt här med en helt dominant position. Men vi kan också se att det är ganska intressant här att dagstidningar på något sätt lyckats konvertera eller så har de krympt så mycket på sin traditionella plattform att de ändå är ungefär i fas ungefär med sin nätpublik och lyckas få med dem och lyckas göra sig någorlunda relevant där. Men att radio till exempel här har ett enormt glapp tillsammans med tv till sina digitala lyssnare och tittare. Det finns en enorm glapp i hur vi lyssnar på radio på traditionellt sätt och lyssnar på radio på nätet. För att inte tala om böcker, men det behöver vi inte ens nämna. Radio, om vi börjar med radio då. Så om vi tittar på veckoanvändningen här. Så kan vi se att om vi jämför med all lyssning överhuvudtaget som är på nätet så kan vi se att utslaget totalt över alla svenskar så har traditionell radio ett starkt grepp såklart. Men lyssna på musik, all streamad musik ligger ändå på 60% efter det. Och Spotify givetvis som är merparten av det. Radiostation då, webbradion, webbversionen av att lyssna på radio är bara på 19% och poddradio bara på 11%. Vilket gör det jätteproblematiskt såklart för de här aktörerna. Och skulle vi titta på ännu mer... Just det, poddradien skulle jag säga också. 11%, att det bara är totalt 11% av svenskarna som lyssnar på det då. Och ännu mer, den här siffran som Pamela gick in på, att bara 55% vet ens vad en podd är. 19% osäkra, 26% inte ens vet vad en podd är överhuvudtaget. Säger också någonting om poddens möjligheter. Och kanske vad det säger någonting om radion då som har satt sitt hopp väldigt mycket och satsat väldigt hårt just på poddradien. Vad säger att det är bara 11% då som använder det idag? Och tittar vi ännu mer på den känsliga styrmålgruppen 16-25 så blir det särskilt besvärande för radion.
Här har de bara en 50% i räckvidd i traditionella kanalerna. Men tittar vi på nätet här så är det 94% som streamar musik av någon form. Och vi kan se att radiostationerna är bara 16% som lyssnar på i den här målgruppen. 16% lyssnar på webbradio. Och inte ens om vi slår ihop de här två till ett så är de uppe i närheten egentligen av vad totalt målgruppen lyssnar på traditionell radio. Det här blir ett problem och man kan fundera på podden här antingen som en potential att i den här målgruppen där man kanske trodde att man hade som bäst möjlighet att nå ut till den unga är bara uppe i 20%. Eller antingen så ser man det som sagt som en potential eller att dess betydelse kraftigt har överdrivits. Och det får vi bara vänta och se antar jag. Om vi går vidare och kollar på TV då istället. TV har ju också det här enorma glappet. Och vi tittar på alla svenskar då, så ser vi att traditionell TV är extremt dominant fortfarande. Väldigt, väldigt stark. Men att YouTube kommer upp som en stark två här med 49% av andelen internetvändare som på olika sätt ser på video på nätet. Och att trean är film och video på nätet. Men sen kommer TV Play-kanalerna, alltså det som är TV, traditionell TVs digitala satsning. De kommer först på en fjärde plats här, eller tredje plats kanske det blir. Och ligger långt efter till exempel YouTube. Och ännu mer intressant är det väl kanske att Netflix ligger som ensam aktör, ensam Play-kanal på 19% här. Och kollar vi på den känsliga eller styrgruppen här igen då, som jag kallar den 16-25-årsåldern, så kan vi se att YouTube faktiskt är större just nu än vad traditionell TV är. 16-25-åringarna ser oftare på YouTube än vad de ser på traditionell TV. Och det är ju extremt exceptionellt tycker jag. Om vi tittar på nästa punkt där, se på filmvideo, så antar jag att det handlar om olika full streaming-sajter som folk tänker på. Dreamfilm och Swefilm och allt vad de kan heta för någonting. Som alltså är det mest dominerande tv-mediet för 16-25-åringar idag. Kraftigt överlägset får man ändå säga traditionell tv. Och här blir det också väldigt känsligt att TV-play-kanalen bara ligger på 30% i den här målgruppen som man kanske hade hoppat skulle ta över väldigt mycket av det traditionella tv-tittandet. Och ännu känsligare att alla svenska play-kanaler sammantaget inte når upp i Netflix rätt räckvidd. Det är ju helt otroligt egentligen i den här målgruppen. Netflix har 33% alltså jämfört med TV-play. Och ska man kolla noggrannare också på den dagliga användningen, då har vi ingen jämförelsesiffra mot traditionell TV. Men då får vi också en väldigt intressant siffra. Dels att YouTube är väldigt stark där också. Och se på film är inte lika starkt då som i någon gång eller veckoliga användningen. Men framförallt att TV Play-användningen här ligger bara på 6%. Och Netflix ligger alltså dubbelt, mer än dubbelt så högt som samtliga svenska Play-kanalerna när vi frågar svenskarna. Och den här siffran blir också intressant att ladda ner film och video dagligen är ungefär lika hög andel som kollar på TV Play-kanalerna. Vilket ju är jobbigt på något sätt, eller hur? Men det finns ändå de positiva sakerna som Pamela var inne på. Det är ju att fildelningen faktiskt går ner. I nästan alla åldrar så går det neråt med fildelningen. Och det är ju intressant det här tycker jag. Jättespännande att fundera och prata vidare om. Att det är de som fildelar som prenumererar i högre utsträckning, som är villiga att betala i högre utsträckning än de som inte fildelar. De är inne, de konsumenter, de vet vad de vill ha och de kanske också är ute efter en enklare paketering av innehållet och villiga att betala för det också om det väl erbjuds. Vilket säger någonting om hela den jakten på fildelar som har varit, att det kanske har varit bättre att fokusera på att paketera sitt innehåll på ett smart och bra sätt. För då hade det funnits en betalningsvilja hos just den här publiken. Det är om media. Sociala medier då. Som blir en väldigt viktig punkt såklart. Och här är det ju viktigt att vi pratar väldigt mycket om just Facebook. Och vi pratar också om hur Facebook kanske är på väg att dö eller fasas ut. Och vi ser ju globalt de rapporterna som kommit att de har 1 miljard
aktiva användare och 1,5 aktiva användare, 1,5 miljarder aktiva användare och 1 miljard om dagen, va? Men om vi ser på i Sverige bara, så är det knappast någon Facebook-död på gång här heller, utan det ökar och har ökat med ungefär 2 procentenheter varje år det senaste, vad blir det, 4 åren här. Enligt Facebook själva så finns det ungefär 5,7 miljoner svenskar, och det stämmer väl ungefär ganska bra på det här också. Men det finns ju samtidigt den här känslan kanske att det händer saker, att det rör på sig, eller hur? Att det är någonting som håller på att förändras. Och det stämmer ju. Och om vi bryter ner istället då de som använder Facebook någon gång och tittar på de siffrorna i åldersintervall, så kan vi se intressanta utvecklingar här. Dels framför allt att 12-25 år så minskar faktiskt användandet av Facebook. Och det är första gången som vi också går att se att bland 16-25-åringarna så minskar användandet av Facebook någon gång. Alltså de som säger att de någon gång använder Facebook. Men ännu mer såklart mellan 12-15 år. Här är det ju en kraftig minskning, har varit en sån trend länge. Och istället då ser ju Facebook sin allra högsta tillväxt bland tanterna och gubbarna helt enkelt. De är ju de som får världens skjuts liksom, och som har hittat olika spel på Facebook och har hittat sina barnbarn och hittat sina barn, och det är härligt och mysigt att kunna dela bilder och lajka och så vidare. Min farmor är liksom hon är en Facebook-knarkare av rang. Hon är, så fort jag postat någonting på Facebook är hon där och klickar like i 2 sekunder liksom. Det är som att ha sig en stalker på något sätt som följer efter. Men det är härligt också, för det gör att hon får en slags hubb i vår familj, i vår släkt, och vi kan ringa henne och man har koll på hela släkten. Hon har koll, hon har Instagram och hon har Facebook, och liksom hon följer alla, och man vet, ja, hur går det för min syster nu då? Ja, hon har gjort det här, så radar hon upp en hel radda liksom med grejer som händer. Och det har ju blivit ett slags uppvaknande i den här åldern. Shit, vilken himla grej det här med sociala medier. Jag kan ju vara social på nätet och ha koll på väldigt många fler, och vara social på många fronter samtidigt och sitta och chatta med 10 personer. Jag som ändå är pensionär och vill gärna göra sådana saker på något sätt. Och Facebook har ju sin största potential där, vilket gör att det också ökar då totalt och kommer antagligen fortsätta öka. Men det är ju mer då intressant för att fundera vad är det som händer framöver om 10 år eller 5 år eller 3 år när de här yngre blir allt äldre och sådär. Och tittar vi också på dagligt användande så blir det ännu tydligare här. 12-15 år rasar snarast här ner under 50%. Faktiskt för första gången som 12-15-åringarna är i dagligen på Facebook. Och här kan vi också se att 16-25-åringarna, om vi tittar dagliga användare, så har det gått upp lite. Det ligger i alla fall fortfarande en liten ökning och sådär. Medan här då fortsätter att raketöka. Farmor och farfar och hans moster och så vidare hänger där i allt högre utsträckning. Så vad kan vi då lära oss av det här, och vad kan vi förstå av det här? Vad tar de vägen? Vad har de gått någonstans? Och det är där vi ser Instagram då, som är årets raket som Pamela pratade om. Instagram har alltså 40% i räckvidd av de som någon gång använt Instagram. Och det ökar med ungefär 12 procentenheter varje år. Och det är ju verkligen en raket får man säga, i jämförelse med alla andra sociala medier just nu. Men också då Snapchat som har kommit in. Om vi ska prata om Instagram som raket, så jag vet inte vad vi ska säga då om Snapchat. Det finns inga jämförelsetal, det första gången Snapchat mäts, men det är en enorm räckvidd i de här åldersgruppen. Om vi zoomar in lite på den grafen där, så kan vi se att 12-15-åringarna så är 81% alltså som någon gång använder Snapchat. Vilken enorm, från ingenstans till upp till 81%. Det som tagit flera år på något sätt att bygga upp, så till synes från ingenstans kommer Snapchat att ta 81%. 62% dagligen. Det är liksom det dominerande mediet. Det är större än telefonen, känns det som på något sätt. Och likadant att det hänger med hela vägen upp till 25 års ålder med då 45% daglig användning och 64% någon gång. Det är också extremt intressant. Liksom att det sen bara totaldör när man kommer upp i min ålder. Vilket jag förstår, för jag fattar inte någonting av Snapchat om jag ska vara ärlig. Hur många har Snapchat här inne? Shit, vad ni är inte representativa i den här grafen.
Nej, men exakt. Och ni är väl som jag, att man har väl Snapchat, för man är intresserad av de här grejerna. Man fattar att det är den här stora grejen som händer nu och man försöker förstå. Hur många tycker att ni har nytta av Snapchat i ert vardagliga liv då? Ja. Just det, det är några som försöker så här. Ja, jag har jättestor nytta. Det. Ja, men visst. Nej, men det kanske ni har, och det försöker jag också skapa och ha och sådär. Men det är ändå ett väldigt stort glapp här. Det är som ett slags kodspråk, hela Snapchat. Man förstår inte vitsen, det är dåligt gränssnitt och det är svårt att komma in och ta sig in i det på något sätt. Vilket gör att det blir på något sätt, här kan inte farmor och mormor vara med, utan här är vårat liksom. Fuck you på något sätt, alla andra. Försök ens att ta er in. Det är så krångligt att ni inte ens kommer klicka vidare till sida två, håll på att säga. Och det i sig är ju på något sätt intressant. Men det gör då, det är att det blir en totalsiffra. Trots att det är bara i de små få åldersgrupperna, så är det en totalsiffra på 21%. Vilket också blir intressant. För tittar vi, slår vi ut det på totalt användning av sociala medier någon gång och tittar på alla de här tillsammans, så kan vi se ett skifte faktiskt. Facebook är fortfarande dominerande i de här åldrarna som är egentligen från 16 och uppåt. Men ser vi här till 12-15 års åldern, så kanske vi ser en glimt av en slags framtida värld där Facebook inte längre är ensam gigant, utan där är Instagram och Snapchat i det här fallet då, som faktiskt är större än Facebook. Läser det in i nästa målgrupp? Ja, kanske. Eller kanske inte, vi vet inte. Men vi ser i alla fall en första tendens till just detta. Det kan vara också intressant att se att just Twitter då, den lila här, ligger skapligt långt efter hela vägen upp här. Förutom när man kommer upp i min ålder och man inte fattar Snapchat, och blir Twitter helt plötsligt intressantare igen. Och plockar vi in samtliga sociala medier som är mätta här, och vi framförallt plockar in Twitter och LinkedIn och tittar lite djupare på dem, så kan vi se då att Facebook är såklart fortsatt dominerande, men att LinkedIn också kommer in som en viktig spelare när man frågar om man någon gång har använt LinkedIn i en ålder. Faktum är att det faktiskt är större än Twitter på nästan samtliga, eller faktiskt samtliga åldersgrupper förutom 16-25 år, där Twitter är större än LinkedIn. Och det är ju också intressant att här regerar på något sätt LinkedIn faktiskt över Twitter. Men trots det så pratar vi nästan aldrig om, särskilt mycket i alla fall, om LinkedIn. Men det är faktiskt så att totalsiffran då innebär att LinkedIn och Twitter och Snapchat är ungefär ganska exakt lika stora. Och hur ska vi börja värdera det i så fall? Och hur ska vi börja hantera det på något sätt? Om vi bara tar LinkedIn och tittar lite på det, så får vi ändå viktigt, för att det är en ganska stor skillnad på någon gång användningen och den dagliga användningen. Om vi tittar på någon gång användningen, så ser den väldigt hög ut, men den dagliga användningen, alltså den blåa siffran här, är ju extremt låg, vilket på något sätt indikerar kanske att vi använder det mer som en slags CV-bank, vilket också är tydligt om man tittar här i stan och går på LinkedIn-kontoret och ser att de har ett svindyrt nytt kontor som de har lyckats få utifrån att de har en otroligt god tjänst som de kan sälja till HR-avdelningen när de ska rekrytera och så vidare. Och det har verkligen blivit en viktig spelare i det sammanhanget. Men allt det är viktigt som sagt att komma ihåg. Och det är också viktigt att förstå att kanske Twitter, även om det ser ut att vara en förlorare, så har det inte spelat ut sin roll, utan det växer fortfarande. Och procentuellt så växer det faktiskt större än andra kanaler. Det har dubblats på 3 år. Och bara 4% skriver. Och det är också intressant. Alltså att det uppfattas få som skriver och kanske en elit som skriver. Och det stämmer i väldigt hög utsträckning. Om man tar den siffran och tittar på andra kanaler också, så ser man samma typ av trend. Att vi surfar allt mer, vi nätverkar allt mer, men vi publicerar oss offentligt egentligen allt mindre. Vi kan se det på bloggar. Det har varit läsandet varit konstant där på 40% väldigt länge. Skrivandet har varit konstant på 8% ganska länge. Och dippade ner till 6% i år. Och tittar man på tjejer i den yngsta målgruppen, så kan man se att mellan 2012 till 2015 så har det faktiskt minskat, att det är från 25% till 5% som är bloggar, skriver bloggar överhuvudtaget. Så vi ser en slags förändring här där
Vi börjar skriva själva allt mindre. Svensken skriver allt mindre på Facebook, som Pamela pratade om också. 57% uppdaterar någon gång per månad eller mer. Alltså bara 57%. 45% bara delar vidare innehåll någon gång i månaden eller oftare. Det verkar mer som att vi allt med använder nätet som en taktil plattform. Så vi går in där och förväntar oss att bli servade på något sätt. Vi väntar på saker att reagera på och kommentera. För det gör vi i hög utsträckning fortfarande, 84%. Eller så skriver vi hellre direktmeddelande till varandra. Chattar eller e-postar eller vad det är för någonting. Och här kan vi se en rörelse av nätet, tycker jag, i förändring. Som egentligen alla olika rörelser har gått igenom, som rörelser i samhället i stort egentligen. Där i början har varit väldigt, väldigt viktigt att många ska vara med och man ska skjutsa fram och uppmuntra alla att delta. Och du ska tycka och tänka och höras och så vidare. Och sen fasas det där ut. Några blir ledare, tydligare, på något sätt, redaktörer, kurerare sina flöden och vad det nu kan vara för någonting. Och resten blir följare. Det är en väldigt naturlig gång och det är kanske det vi ser på nätet nu också. Och vi har fått därmed de här olika giganterna som Blondinbella, som har blivit vår portalfigur för bloggvärlden. Och olika Twitterfigurer också, som vi liksom mer går in och förväntar oss bli underhållna av. Eller Instagramkonton eller vad det nu kan vara för någonting. För vi väntar oss att det är de som ska på något sätt serva oss med saker. Och kanske är det så att vi är nöjda, förväntar oss också och använder sociala medier utifrån idén om att är någonting tillräckligt intressant så kommer det att nå mig via sociala medier. Vi går in där och vi börjar använda det mer som en service. Liksom, att få reda på det mest lokala såklart från livet runt omkring mig. Men också från vad nyheter, vad det nu kan vara för relevant för nyheter just nu. Eller vad företagen har för erbjudanden. Eller vad som händer med mina syskon och mina vänner och mina gamla högstadiekompisar. Eller vad det nu kan vara för någon typ av superlokala och relevanta nyheter för mig, just mig. Och det här innebär ju också extremt höga krav på företagen som inte längre kan pusha och nå ut kanske på samma sätt utan behöver göra igen sig mycket mer relevanta ju. Inte minst i den eran där vi förväntar oss att saker ska nå oss via sociala medier. Om det är tillräckligt intressant så kommer det delas vidare av mina vänner, kommenteras, skickas och delas och så vidare. Och det sista punkten då. Det är supervalåret och jag ska inte vara så långrandig med den, men det är intressant där för att det blir också någonting om det nu är så att vi förväntar oss att information ska komma i de här kanalerna. Hur viktigt blir då de här kanalerna för oss när det verkligen gäller? Och där kan man ju vara väldigt ärlig och öppen och rak och säga att shit, när det gäller, verkligen gäller och när det gäller stora högtidliga besluten så litar vi ändå på traditionella medier i allt högre utsträckning trots all den utveckling och förändring som har varit. Så är det ju tv, papperstidningar, radio och så vidare i totalen som är stor och Twitter som sagt 1,3 i en skala på 5 om hur viktigt Twitter var under valrörelsen. Mindre än text-tv. Det säger ju verkligen någonting besvärande på något sätt. Och tittar vi på 16-35 års åldern så är det ändå lite annorlunda om vi bryter ut den. Och det är kanske viktigt också att förstå. Dels att webbsidor på nätet här är faktiskt den viktigaste plattformen, kanalen för 16-25-åringarna. Men också faktiskt Facebook, om man bara bryter ut just Facebook, är lika viktig ungefär som papperstidningar för båda hela åldersspannet 16-35. Och här kan vi också se att Twitter får lite av en revival, de slår text-tv, härligt. Men man kan ju känna att det är som sagt en ankdam då när vi lägger så väldigt mycket kraft och tid just på Twitter och inte minst kanske de politiska partierna. Gjorde de någonting så var det på Twitter. Liksom. Man startar sina hashtaggar och Almedalen hit och dit och det är väldigt mycket en ankdam. Och jag tror att det är viktigt att förstå det som så och också förstå att det är en ankdam för högröstade ankor. Och att det därmed faktiskt kanske finns en slags relevans i att vara där. För många av dem som finns där är makthavare på andra plattformar. Så det är inte helt passé med Twitter, men man ska komma ihåg att för den stora massan så är det ändå inte den viktigaste kanalen utan det kanske mer är för att du ska nå ut till opinionsbildare på olika sätt. Vi kan också se politisk aktivitet på nätet så kan vi se att politik på Facebook var det väldigt många i de yngre åldrarna som stötte på och egentligen totalen också så var det väldigt många som stötte på politiska nyheter på Facebook och man deltog också på sitt sätt genom att dela nyheter i ganska hög utsträckning
får man ändå säga, 18% på totalen. Men här är det egentligen samma sak också. Bryter man ner det här så kan man se att det är en väldigt liten klick som varit väldigt, väldigt aktiva och stått för en majoritet egentligen av de åsikter som har spridits. Mm. Det var egentligen allt, mina fyra spaningar. Och om man skulle sammanfatta någonting så är det att vi står, som sagt, som jag började, i den här digitala revolutionen som fortsätter att förändra och störa egentligen den ordning som vi känner till. Var du ska finnas, hur du ska finnas och vad du ska göra får olika svar ju, beroende på vem du är, vem du ska nå och vad din produkt är. Och det är därför jag tycker att den här rapporten är så viktig. För den är en bild av våra digitala och sociala förflyttningar. Och därmed också en karta för varje företag, organisation och medie som vill vara digitalt relevant. Tack så mycket. Tack så mycket, Emanuel. Jättebra. Vi gör så här. Vi har lite tid kvar. Väldigt lite. Men jag tänkte börja med att visa att årets rapport, Svenskarna och internet 2015, är nu publik. Och nu ska jag göra en sån här idiotgrej, nämligen att jag ska ställa mig och visa lite saker live på webben. Titta, det funkar. På soi2015.se så kan ni själva hitta all den statistik ni har sett idag och mycket mer. Ni kan sortera efter ämnen. Ni kan läsa rapporten nästan som om den vore på papper. Det vill säga att gå in och läsa ett specifikt kapitel, till exempel sociala mediekapitlet som vi släppte för en månad sedan ungefär. Och när ni är inne och hittar en graf som ni vill göra mer av så finns det alltid möjlighet att se som tabell. Och det finns också möjlighet att från sidan dela specifikt den här avdelningen på Facebook, Twitter. Tyvärr varken på LinkedIn eller Snapchat än så länge, men det kanske kommer. Det finns också möjlighet att se till exempel all statistik under ett visst ämne genom att klicka på de här taggarna. Jag vill också passa på att nämna, eftersom jag är varumärkesansvarig på IIS, att vi har en konferens om en lite dryg vecka som heter Internetdagarna. De flesta av er är ju säkert redan biljettköpare och då ses vi ju där. Men för de av er som eventuellt inte har köpt biljetten så tänkte jag tipsa om att det finns ett par evenemang som borde vara extra intressanta för er. Och då är det dag 2, opinioner och offentligheter online. Och den digitala människan tror jag kommer att passa er som jobbar inom det här gebitet väldigt mycket. Det finns naturligtvis mycket, mycket annat där också som är intressant. Jag vill tacka Pamela och jag vill tacka Emanuel. Vi har fått några frågor via Twitter och jag tänkte att om ni orkar stanna och dra över någon minut bara så tar vi ett par av de frågorna. Många frågor, Pamela, om du kommer hit, handlar om mätmetoder egentligen och hur vi gör mätningar. Till exempel så har jag fått den här frågan av flera. Hur definieras på internet i undersökningen? Är det skärmtid eller hur räknar vi den tiden man är på internet? Frågan som ställs är just när man går in, först tar vi så här. Det är en panel kan vi säga. Har man varit med förra året får man en erbjudan om att vara med nästa år. Och då kan man svara på internet. Sen, alltså via en webb. Och sen, alla vill ju inte vara med så då rekryterar man nya och då är det en telefonintervju. Och intervjun inleds med att det är en medie, det handlar om medier och frågar att på traditionella medier, hur mycket tid spenderar du på en vecka? På tv, radio, läser tidning och sådär. Sen pratar man lite vidare, hur bor du, vad har ni hemma och sådär. Och sen frågar man, brukar du någon gång använda internet? Och om man då har svarat att man någon gång använder internet så frågar vi då, brukar du läsa tidningen på internet? Brukar du titta på tv? Brukar du spela spel? Brukar du sociala medier? Inte brukar. Utan då frågar vi hur mycket tid i veckan man spenderar på det. Och sen när man kommit ännu mer in i enkäten så frågar vi hur ofta, om det är flera gånger dagen, dagligen, varje vecka, varje månad, någon gång eller inte alls. Och frågeformuläret som så, det finns en som heter ladda ner där och om rapporten. Och där finns, på ladda ner så finns Excel-filerna med svaren. Och frågeformulären tror jag också ligger där någonstans. Så man kan se precis hur frågorna är ställda och hur de kodas och sådär. Och sen går det jättebra att mejla mig och fråga mer detaljer. Och om ni vill ha korskört på något annat vis också. Ni har er personliga statistikassistent här i form av Pamela. Vi har också fått en hel del frågor om det här med e-handel. Det är ju många där ute som undrar, är det verkligen så att e-handel går ner? Och har vi dragit några slutsatser? Kan vi själva gissa varför det eventuellt skulle vara så? Vad säger du om du får elaborera lite? Ja, vi vet egentligen inte
vad det kan vara. Vad man hör är att det kanske har blivit så naturligt att man inte riktigt tänker på att man köper och säljer, att man köper varor och tjänster på nätet, att man inte riktigt reflekterar över att det är det man gör och att man kanske lägger in i det här begreppet mer att man verkligen betalar över nätet och sådär. Men jag såg också här i mitt Twitterflöde i morse att e-barometern har kommit för tredje kvartalet. Så vi får väl se lite där hur, jag ska läsa den och se om jag hittar något svar där. För frågan vi ställer är ju inte e-handlar du, nej, utan frågan är brukar du använda internet för att köpa varor eller tjänster över nätet? Ja, brukar du köpa... Just det. Ja, precis. Så att det kan ju naturligtvis, när man gör en sån här undersökning, och det här är ju också en fråga som då har återkommit och sett exakt likadan ut under flera år. Och det kan ju naturligtvis vara så att över tiden så börjar folks uppfattning av frågan att förändras, vilket gör att man kanske svarar annorlunda än vad vi har tänkt oss när frågan egentligen ställdes. Vi har också fått frågor som handlar om text-tv. När vi pratar om text-tv, vet du om tiden man eventuellt tillbringar, eller om man pratar om text-tv verkligen via tv eller text-tv över webben också räknas? Jaha, nej. Det kanske är någon text-tv-redaktör som vill veta. Jag fick också en fråga som i England finns det siffror som säger att det finns att det ungefär 20% av internetanvändarna använder endast 4-6 internettjänster under hela livet. Vad har du att säga om den siffran? Verkar det stämma i Sverige också? Det har jag ingen aning om. Jag får väl ta och räkna vad de låganvändarna vad de har svarat att de använder. Jag har faktiskt inte gått in och kollat på det. Jättebra, då har du lite att göra eftermiddag. Ja, jag har lite att göra. Ja. Då vill jag passa på att tacka alla er som kom hit. Ni får jättegärna fortsätta att ställa frågor och diskutera rapporten på SOI 2015. Om ni tittar i stiftelsens Twitterflöde så ser ni också att vi har gjort jättefin infografik som är fri att dela som ligger på Flickr. Självklart så kan ni fortsätta att diskutera på hashtaggen SOI 2015. Tack Pamela, tack Emanuel och tack publiken. Vi ses på internetdagarna.